Hallå! Välkomna tillbaka till Motvikt. Kul att just du trillar in här och förgyller min tillvaro. Vi ska gå igenom en liten krippa-video. Den senaste faktiskt. Det var länge sedan jag var ens inne och tittade på hans kanal. Det har blivit... Det jag har sett har blivit ofantligt inte underhållande. Det händer i stort sett ingenting. Ja, så att jag har liksom inte varit inne och kikat så aktivt, och nu fick jag bara höra nys om att han hade släppt en video. Och det gällde, jag har sett en TV4-logga och någonting om en dokumentär, och det är så mycket jag vet. Och så slängde jag bara ihop grejerna, upp med alla lampor och allting. Och sen riggade jag upp det här och tänkte att jag kör en reaktionsvideo på det, så kan ni dela min lilla stund här när jag får bevittna ännu ett spektakel, hoppas jag väl någonstans att det blir så. Jag förstår inte ens vad det rör sig om, än så länge ska jag säga. Så jag har, det är någonting med dokumentär och det ska vara Jocke och Krippa. Så att jag, ja, det ska bli väldigt intressant att se vad de, om det nu är TV4 eller vilka det är som ligger bakom det här. Så håll i er, så dyker vi väl in i det här direkt då, helt enkelt. Kör vi. Ja, god morgon. Klockan är 10:36. Energin är pisslåg. Nej, men jag druckit en nocco innan. Det är så här att det kommer komma snart ett tv-team. Och måste se lite fresh ut. För de ska tydligen ta en massa jävla stillbilder. Och jag är ingen supermodell eller. Jo. Jag ska göra att jag ska jaga lite kläder. Jag tror att jag ska satsa på helvete. Ett par vita linnebrallor. Eventuellt en vit linneskjorta. Men det som jag grubblar lite. Jag tycker det är så konstigt. För folk som är så intresserade av kläder som honom. Jag begriper inte hur alltså, sådana människor handlar ju inför varje tillfälle. Borde man inte kunna återanvända någonting som man har haft innan? Lite så tänker jag. Men det är inte min ensak, det är bara en reflektion, och det är därför jag sitter här för att reflektera. Tycker det är lite märkligt, men ja, nu ska han gå och köpa kläder, såklart. Jag undrar vad man ska ha för märke. Men jag tänkte att... Märket är ju extremt viktigt nu. Vad du säger och hur du framstår, sekundärt såklart. Men märket på kläder, det är det som bevisar vem du är. Om du ljuger eller inte. Har du rätt märke, då är du en bra snubbe. Vi kan börja på Raflåren, för den är min favorit. Och köper jag en skjorta där, så vet jag att jag kommer använda den hela tiden. Typ till badbyxor och sånt där. För annars blir det ju liksom att man oftast bara köper några kläder inför... något kommande, och sen så hänger det i garderoben sen. Så därför bygger man upp en garderob som är större än en kvinna. Får han bära Linneas väska? Eller vad fan? Är det på riktigt en... Så går det. Men det har nog aldrig varit så tydligt på den här outletten. Det här är den som ligger exakt på flygplatsen, jag har varit här ett par gånger. Och sen måste man köpa lite fika, lite dricka. För det som de har tänkt på, det är ju liksom att det här ska ju vara en hel intervju. Så man ska... Men alltså, det är säkert så att jag är helt ute och cyklar. Jag trodde på riktigt att det var Linneas väska, handväska som han bär. Men förmodligen är det så här, för jag vet ju att det är ju jättemodernt och inne att man ska ha den typen av väskor, tror jag. Eller ja, någon form av i alla fall killhandväska liksom. Jag är ju bedrövligt ute och cyklar när det gäller mode och allting. Så att där säger jag, där har ju Krippa mer rätt än jag, förmodligen. Men om jag ska tycka till, så kan jag väl tycka att det, hade någon sagt till mig för 20 år sedan att ja, om 20 år då kommer det vara as inne och ha tanthandväska och tanthatt. Då hade jag förmodligen trott att de var helt galna. Jag vet att pappa berättade för mig att det var någon gång något mode någonstans att ha en tegelsten i snöre efter sig. Det var någon som, rätt person som började med det och några hakar på. Man skulle ha en tegelsten i snöre när man gick. Jag vet inte fan. Om det ens är sant. Men när jag ser det här så verkar det ju fullt rimligt någonstans. Vi kollar vidare. Vi börjar och sitta och prata. Och sen ska man ta lite stillbilder. Sen ska man prata om tiden som har varit i Spanien. Sen ska man även prata om tiden som barn. Och sen sist men inte minst är ju det här drevet och dramat då som har uppstått sedan januari. Så att vi ska bryta ner hela,
Hela dokumentären bryts ner i tre delar. Och sen så kommer man även filma, man får gå på området och beskriva lite varför man väljer just Spanien. Hur det kommer sig att man gillar att resa så mycket. Vad var det egentligen som... Alltså, om de ska göra en sån här dokumentär... Nu kan jag i alla fall lite om tv-produktion, och ska man göra den här typen av dokumentär som han beskriver nu, så tror jag att, utan att överdriva, ja, säg fyra stycken en timmars avsnitt, så 4 timmar totalt någonting, om man ska tajta till det rejält. Här tänker jag att han 100% har fått det här om bakarslet, för det här är inte... Alltså en sån produktion, de ska gå igenom allas barndom och sen helt plötsligt halka in på varför man gillar att resa så mycket och gå runt på området och presentera området. Jag tror att han har pratat med någon form av producent, redaktör och fått info. De har ju försökt sälja in någonting, gissar jag. Och han är inte smart nog att liksom fatta, utan de... Jag vet inte, jag får känslan av att det är en helt annan typ av dokumentär. Men det kanske inte ens är TV4, jag vet inte. Kanske är någon som på riktigt vill göra en dokumentär om hela dramat. Så. Men TV4 låter jättekonstigt att de skulle göra någon sån. Att man valde att hoppa in i sociala medievärlden och lämna ett vanligt jobb. Så att det är en ganska... Ja, okej, så att det kan vara en dokumentär om sociala medier i så fall. Jag fick för mig bara att det tog för givet att det handlar om dramat. Så, men ja, de skulle ju komma in på dramat i och för sig. Men om det är sociala medier, visst. Men då gissar jag också att då är ju Krippa mig 5-6-7 minuter totalt kanske. Så. Alltså välformad dokumentär, skapa den spridning. Nej, den är inte välformad dokumentären. Om det är så som du säger nu och de ska gå igenom en sån dokumentär, så är det som att den... Jag menar, sjätteklassare har skrivit manuset och är hyfsat naiv. Så. Som jag vill till att man får ut sitt ord på ett korrekt sätt. För att jag är ju jävligt hastig annars, så sitter oftast och bara producerar videos. Och mina videos är inte speciellt genomtänkta, utan när någonting händer. Och jag är så, jag är ju så jävligt i det blå hela tiden och impulsiv. Så jag matar ut en video. Och då blir det ju lätt att jag säger fel saker. Jag säger fel ord. Och det där följer efter mig hela tiden. Så att det här kommer ju vara någonting som... Folk har lagt tid på, folk kommer ställa ledande frågor, vilket kommer göra att jag kommer kunna göra en mer utvecklad video och berätta mer utvecklat i exakt vad som har hänt. Men skitsamma, då får den. Det är jättekonstigt, jag får inte ihop någonting. Att de ska göra en så pass djupgående analys i Krippas liv, och sen var det... Jag vet inte, jag hänger inte med. Jag fick för mig att Jocke också har ju läst någonting, ska vara med i det här, och då tänker jag att det är väl allihopa där. Får inte ihop någonting just nu. Väldigt märkligt. Nej, det är inte en välutformad dokumentär. Det är helt orimligt. Det går inte att göra en sån här dokumentär. Absolut inte. Inte i det här formatet. TV4 låter jättekonstigt. Jag tror han är galet naiv. Bara, för det måste jag ändå säga, hur mycket pengar ni än kommer tjäna och hur mycket pengar ni än vill spendera, så kommer Zara vara en av mina favoritbutiker. För de har jävligt... Det ska jag komma ihåg, Krippa. Alltså, hur mycket jag än tjänar. Jag sitter och tänker på det ibland. Fan, om jag gör den här videon kanske jag får ihop så här mycket. Det är ganska roligt. Så här, tänk i framtiden om jag kan börja växa på YouTube, så tänker jag ibland. Då kan jag börja tjäna någonting så här mycket. Och då ska jag alltid komma ihåg att Zara är Krippas favoritbutik. Jag tänker sällan på det, utan jag brukar mer stanna vid... Nej, jag ska bättra mig där. Jag ska tänka på det. Zara är Krippas favoritbutik. Zara är Krippas. Framförallt för nedre delen. Ja, framförallt för nedre delen. Penisfodral. Jag är ägare av dem så. Nej. Ja, i alla fall. Ja, då är vi i omklädningsrummet på den här frågan. Och jag tänkte de här, det är så här sammetshorts. De är ju ganska goda faktiskt. Men så det här fattar inte jag varför man ska köpa märkeskläder. Jag vet att jag är skitdålig på mode och allting och sånt där. Men vad är det han har på sig? Det ser ut som på pyjamasbrallor med en hästjävel på. Kan man inte bara dra dit en jag vill inte ens veta hur mycket de här kostar. Det kostar förmodligen mer än vad jag har tjänat på YouTube hittills. Alltså jag fattar. Åh, vad trött man måste vara som människa om man lägger värde i det där. Alltså.
i just de kläderna. Att tjäna pengar säger jag ingenting om. Skitkul. Absolut. Och ja, jag är avundsjuk. Jag är absolut. Jag skulle gärna tjäna mer. Absolut. Jag säger bara att jag kommer aldrig hamna där i det träsket och värdera livet efter en trött minihäst liksom. En shetlandsponny längst ner på brallan och bara, titta, jag är något. Nej, det är du inte alls. Jo, titta, det är en liten häst här. Jag är något. Galopp, galopp, galopp. Kloppeti, kloppeti, klopp. Ja, jag vet inte. Jag tycker det är så jävla patetiskt bara. Men alla får göra som de vill. Är han glad? Nu är han ju inte det. Men om någon blir glad av det så kör. Jag kör en. Och det är ju också en grej. Om någon har ett genuint klädintresse hade det varit en sak. Men det har ju inte Krippa. Det här handlar ju bara om att fylla upp ett svart hål. En raflorekepp, ja inte så här framåt då, för då ser det ut som en man. Så här, men den här jag gör alltid bakåt. Bara för att det ska kännas, ja den här ska inte hänga på. För det blir lite konstigt om man ska stå och prata med en intervju. Varför står du alltid så här? Och börjar fladdra en lapp, va? Jag står aldrig så. Nej men så här, det kommer bli jävligt nice. Vi hittar faktiskt ingen avbild här. Eller vi hittar ju, men då ska jag köpa samma skjorta från en dag. Vi ska gå till Sara. Problemet är att Sara kan alltid ha kommit in med någon sån här god, antingen så här oversized skjorta eller oversized piqué eller någonting. Så vi måste kolla dem först. Jag beskrev innan att Sara hade bara underdelar, de har ju till överdelarna. Alltså ge mig mer. Ge mig mer, det här är content. Fan vad bra det här är. Har de kommit in med en överdel? Ja, Sara? I alla fall. Då är vi på Sara då. Jag tänkte vi köpte ju de där shortsen ifrån Ralph Lauren. Och det här är storlek XL. Men jag tänkte så här, det ska ju vara lite slappt, det är så jävla varmt här nere nu. Och jag vill bara känna liksom att det ska vara lite, inte avklätt, men det ska vara så här avkodat. Man ska bara kunna ligga lugnt tillbaka lutat. Det ska vara... Jag brukar aldrig känna så. Men jag skulle vilja känna så någon gång, bara så jag förstår vad han menar. När man känner att man har en skjorta som ska vara så man kan ligga så här. Lite, jag vet inte hur... Jag ligger lite olika med mina skjortor. Har sällan skjorta. Nu sitter jag i ett jävla taffligt linne för typ 63,90. 63,50 snarare kanske. Från någon butik som förmodligen har gått i konkurs. She laid back. Så att jag tycker den här passar jävligt bra. Och sen köra en Rolex till. Och sen köra ett till. Och sen köra en Rolex till. Alltså jag mår så dåligt över sånt här. Förlåt, men jag gör det. Jag tycker det är så patetiskt och konstigt och men på riktigt tragiskt. Jag tycker att det är djupt, djupt tragiskt. Och så blir det liksom så här avkopplat. För att hon som kommer göra dokumentären och tv-teamet, hon har pratat om att hon vill ha en avkopplad miljö. Casual. Ja, casual. Man ska inte stressa genom någonting, utan man ska bara ta allting launa. Lugn och ro och sitta och beskriva. Ja, och det hon har gjort där är ju att hon har försökt att sälja in det här till Krippa. Allting kommer, du ska få berätta allting och ta det lugnt. Allting ska, det ska bara vara lugn och ro, du ska inte känna någon stress. Det är ju liksom, det är så man pratar med folk som ska vara med. För att få det bra i bild sen. Och för att de ska öppna upp sig. Det här ska bli jävligt intressant att se vad det här slutar någonstans, vad det kommer bli. Se färdiga produktionen, men det kommer väl dröja. Iva och sitta och prata, så jag känner att det här passar jävligt bra. Och det blir en här, och nu ska vi sticka till Dunkin' Donuts. Inte för att överräka oss massa munkar, utan köpa en sån jävla god iste utan socker i. Sen måste vi åka till Mercadona, eller Carrefour. Köpa fika, vindruvor. Vi måste köpa, exakt, vi måste köpa fika, dricka mer Nocco. Fan, jag har inte penna och papper. Skriver ni ner det här nu? Nocco, vindruvor. Vi spolar tillbaks efter sen. Och så skriver vi ner. Eller spola tillbaks så ni har det här nu. Och sen eventuellt lite kaffe. Vi har ju en sån jävla espressomaskin. Vi måste ringa luggen. Han måste berätta hur man gör med den. Ja, jag kan inte. Du vet, du fyller på den här pisset med kapslar. Sen rengöringsmedel, men vi måste skura golven. Mm. För när man springer omkring i sån här slippers hela jävla tiden. Så blir det ju skit under fossingarna. Så det glider omkring och håller på att kladda. Nej, men jag ska inte stå och snacka så jävla mycket. Vi tar den här så sticker vi. Ja, nu är vi uppe i Carrefour på Hygieron West. Men det behöver inte vara oroligt, det är ett pissbra område. Det är barn och skit som leker. Men jag vill bara säga så här, jag har fått en liten...
Vi är uppe i vad det nu hette. Ni behöver inte vara oroliga, för det är lugnt. Det är barn och skit som leker. Man såg ju direkt när de var där uppe. Det första man tänkte, man fick ju en klump i magen, eller hur? Och bara, åh nej. Men så nu vet vi att det är barn och skit som leker. Så då går vi vidare lite. Indikation är så här att Jack har ju medverkat i den här dokumentären. Och den... Jack också alltså. Så det är... Den här dokumentären skulle absolut inte ha någon fördel åt Joakim Lundell. Det var ju den största anledningen till att jag skulle ställa upp då. Och nu är det så här att jag har pratat lite med Jacke. Och jag kan säga så här, det som han berättar om liksom hur den här dokumentären var utformad var ju absolut inte på det sättet som jag har fått information om. Som sagt, anledningen till att jag tänkte ställa upp den här är ju för att jag ska kunna lämna hela min bild. Jag ska kunna berätta om hur min barndom har varit, hur jag har växt upp med mamma och pappa och växt upp på ett av Vadstenas finaste områden. Jag har lekt väldigt mycket, spelat väldigt mycket fotboll med mina grannar, haft väldigt mycket gemensamt. Alltså hur kan man vara 35 år gammal och tro på att någon ska producera en sån dokumentär? Har man aldrig sett en enda dokumentär i hela sitt liv? Med tanke på hur han formulerar sig och liksom hur han lever i sig, så tänker jag tror inte han ens har läst en bok och allra minst en dokumentär. Jag tror mest att det är en massa spökerier, fejkade spökgrejer som han är för. Alltså jag vet inte, naiv eller väl bästa ordet tror jag. För att liksom förstå att det är fejk. Och det är det han sitter och glor på. Det har varit hans utbildning i livet, känns det som, när han pratar. Att han tror på fullast allvar att någon kommer producera en dokumentär där han ska gå igenom exakt vad han, hela hans upp, vem fan tror han att han är? Liksom han tror att han är John Travolta. Googlar ni som är unga. Alltså det är helt otroligt. Hur kan man sitta på en sån hög häst? Alltså för fan. Alltså han är som Artax i den oändliga historien. Det är en häst som drunknar i kvicksand. Han sitter på den. Han är ju nere i upp till halsen i kvicksand. Och nu börjar han fäkta och dona och vill ha en hel jävla dokumentär om sig själv och sitt liv. Och ingenting gott får prata som Joakim då. Det var något han sa att det får inte vara till hans fördel. Men det är ju till hans fördel. Verkligheten är till Jockes fördel. Så hur fan ska man kunna vinkla det? Ja, det går i och för sig. Det kan TV4 lösa säkert. Men det är så hemskt att han är så långt bort. Liksom intellektuellt sett. Och då menar jag inte utbildningsmässigt. Utan bara att man inte kan ta tanken till den zonen där man liksom kan förstå vad som verkar vettigt och inte, vad som låter korrekt och inte. Och vänner. Och hur Jocke vart fosterhems placerad och hamnade i ett fosterhem som inte var till Joakims fördel. Och sen hur Joakim har ständigt haft i mönster till att bryta ner människor, alltid komma med osanning och alltid måla upp sig själv som ett offer. Om han har varit sån Jocke nu, det här har vi pratat om tidigare och många kreatörer också, men visst fan är det märkligt att han säger att han älskar sin bror över allting annat och de är så jävla bra och tajta i så många år. Om han nu alltid är sån, hur kan man, då borde de väl ta avstånd för länge sen. Mycket, mycket konstigt. Nu kommer allting upp, hur fruktansvärd Jocke har varit hela tiden. Och det är den situationen som vi befinner oss i just nu. Den här händelsen inträffade ju också 2016 när Jocke och Jonna gjorde en video om att jag skulle sexuellt antastat deras städerska. Att jag skulle varit en av Sveriges absolut största rasister och alltid dragit... Det är också en grej med Krippa, att så fort han får någon form av kritik så är det alltid den värsta. Att jag skulle ha gjort det här och att jag skulle vara en av landets största eller Sveriges största rasister. Nej. Förmodligen har de bara lyft fram om att du har gjort rasistiska uttalanden. Och det är väl vad det är. Har du gjort ett rasistiskt uttalande så är det ett rasistiskt uttalande. Då kan man ju inte förminska det genom att säga, jaha, så du menar att jag har mördat jättemånga svarta? Ja, nej, det är inte det jag säger. Han säger inte heller att du är landets största rasist. Jag kan lova att han aldrig har sagt det. Allting ska dras så långt hela tiden så att det ska bli till intet, kan man säga. Man kastar en sten genom ett fönster och någon säger, vad fan, du kastar sten genom mitt fönster? Jaha, så du säger att jag stod här med stora klot och kastade igenom alla dina fönster. Det säger du, det har jag inte gjort.
Nej, jag säger att du kastade den stenen genom mitt fönster. Är ni med? Det är väldigt, så håller han på hela tiden och försöker få saker som är fakta till att bli inte fakta. Honom. Egentligen så hamnar ju det här om att Jocke hade i stort sett betalt grannen Alex till att skriva ett tal om att jag då skulle brukat narkotika och lurat i honom knark. Som vilket vid senare tillfälle grannen Alex har gått ut och bekräftat att det var Joakim som låg bakom. Så att det här känner jag inte till, så jag ska låta det vara helt osagt. Jag ska inte kommentera det ens. Det kanske stämmer eller inte. Jag misstänker att det inte är som Krippa säger här, för att det brukar aldrig vara som Krippa säger. Vi befinner oss i just nu med det här dramat till att anledningen till att vi var tvungna att lämna Sverige, flytta först till Dubai och sedan komma hem, bli avhysta från lägenheten med... Nej. Ett låsbyte som inte skedde på korrekt sätt. Och jag visste att den skulle komma också. Ett låsbyte som inte skedde på korrekt sätt. Jo, en av de som står skrivna i lägenheten ringde och ville ha låset bytt. Och då gjorde de sitt jobb och bytte låset. Det gick skitkorrekt till. Fan vad bra de gjorde det faktiskt. Föredömligt. Att han inte fattar det är återigen inte... Han borde fatta det intellektuellt sett, för han kan öppna dörrar själv. Han tar sig ut och han får på tanthatten och tantväskan och allting själv, helt ensam. Det kan vara Linnea som hjälper honom, men jag tycker inte att han verkar vara så korkad. Jag tror han kan få på sig allting själv. Så jag tror att han har intellekt nog att förstå egentligen hur reglerna är gällande att kunna byta då, att det är någon som står på lägenheten, den får alltid begära ett låsbyte om det skulle vara något problem. Men... han vill ju alltid liksom ta bort verkligheten. Så nu bara hittar han på. Nej, det var något fuffens med det där. Det är någon konspirationsteori och sen så bla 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 bla. Så kör han på det spåret. Oh. Jag skulle flytta in. Vi lämnar och bor här nere nu. Dokumentären... Aha, de har ju inte... Alltså det är ingen som har... De har ju inte behövt fly. De har ju valt det här helt själva. Varenda grej går ju att verifiera genom att bara backa tillbaks. Backa bandet, allt finns ju dokumenterat tack vare dem. Jag sitter ju och kommenterar det de filmar nu. Det är det alla andra kreatörer som pratar om det här också gör. Pratar om det som de lägger ut. Det handlar om allting och jag ska få en egen del i den här dokumentären. För att tydligen ska jag bli intervjuad i 9 timmar och Krippade kräftan, ni kan säga vad ni vill. 9 timmar för Krippade kräftan är minst 100 lax. Sen får ju faktiskt folk säga vad de tycker och tänka så här att... Om man ska hålla på så här så kommer han ju inte få någonting. Det kommer ju inte bli någonting i så fall. Om han ska hålla på att kräva 100 lax nu. Alltså komma nu efterhand, för det verkar som att de har någon form av överenskommelse redan. Så det här blir ju jättekonstigt. Nu är han ju ett barn. Man gör ingenting gratis. Så det här ska jag göra nu. Jag fick en memopris förresten. Tusen tack till alla som beställer memos. Jävlar vad mycket memos som har kommit in. Men det här ska jag göra nu är att jag ska ringa upp henne. Få det här bekräftat. Annars så kommer hon att få... Undrar hur många... Det här är liksom så... Undrar hur många som de här memoserna som är lite på skämt. Det vill säga... Jag kan tänka mig att många så här... Det har ju blivit... Krippa har ju blivit en pajas. Så i samhället... Som, kolla på hans kommentarsfält. Det är ju bara folk som bara, men herre jösses liksom. De flesta människor där ute är trots allt i grunden lite sunda. Eller smarta i alla fall. Och ser igenom saker. I regel. Och jag undrar hur många som skickar skämt memos. Alltså till sin polare. Jag hade ju tyckt det var hysteriskt roligt om någon gjorde det. För mig liksom. Jag får upp min telefon en hälsning från Krippa. Fan vad bra du är Daniel, grymt, bla bla bla. Grattis på födelsedagen. Det blir ju väldigt roligt såklart. Så jag tror, jag gissar på att det är 95% sådana. Vad tror ni? Kommentera där nere. Är det inte lite roligt? Att liksom få en liten hälsning från just Krippa. Speciellt med någon som tycker att Krippa är helt knasig. Så ha en liten hälsning i telefon. Jag tror att det är mycket sånt faktiskt. Team ändra det här, för att det här ska inte vara någon fördel åt Joakim Lundell, utan
Klipparna kräftar samma plats på internet. Jag vet att Jockes följare nu kommer gå i taket och springa så här bara. Ja, men det är någon som har flyttat skruv åt mig. Det skiter jag fullständigt i, för jag är inte som alla andra. Så det ska jag göra nu, ska jag ringa till henne och se vad vi kommer fram till. Se om det blir någon dokumentär, eller så får hon ringa hem till Sverige och säga så här. Ja, nu har han satt sig på tvären. Det vart inte till Jockes fördel. Jag ska inte slicka hans arsle längre. Det finns ingenting att slicka, för jag har redan slickat det arslet. Tja, du, jag har lite... Jag visste inte att Jocke fått betalt för dokumentären. De hävdade att dokumentären skulle spelas in opartiskt, objektivt och på samma villkor som för alla som deltog. Ja, för man är alltid öppen med. Och det här kommer vi nu vinkla så att det blir lite tok. Vi vill få fram då hur knäpp du är och att du inte betalar skatt och sånt där. Så jag tänkte, är det okej att vi kommer den 13? Ja, för fan. Ska jag bara köra klart min stream så kan ni komma och förnedra mig liksom. Vet du vad jag upptäcker just nu? Att jag har fel bakgrund. Jag har från Clue News upp i ovanför klippet här och under. Jag har glömt, vet ni hur det ska vara? Det ska vara så ska det vara. Jag får sätta någon, då kommer det förklara. Nu kommer jag behöva lägga för någonting. Så nu, varför pratar jag om det här? Vad pratar jag om förresten? Nu gör vi. Nej, har man rent mjöl i påsen så är det väl inga konstigheter att alla får vara med på samma villkor. Ja, men de vill ju ha ett intressant program. Det blir inte intressant att höra dig i typ 90 minuter sitta och prata om hur, vilka jävla kläder du hade på dig när du hoppade över staketet och exakt vilken väg och vad den kompisen hette och vad ni gav för smörgås till hans hund. Och det är liksom ingen som vill höra på det. Det är bara så, och det är inget jag säger för att vara elak, men det finns en, givetvis finns det en annan agenda bakom den här produktionen. Man vill ju ha saftiga saker på riktigt. Det är så här, jag pratade precis med Jacke. Och det verkar ju, den här dokumentären kommer bara handla om Jocke. Nej. Jo, för, jo, men dokumentären är ju, den är byggd på Jocke. Ja, det kan man ju säga. Ja, och saken är så här att Jag kommer ha krav om jag ska medverka, och det kommer du få ringa till din produktion om. För saken är så här, jag är lika stor som Jocke på sociala medier och han ska inte dra något. Nu blev man ju sugen på att gå in. Vad fan har hänt med honom? Har han ökat 800 000 i följare nu? Han är lika... Nej, jag... Fan vad coolt. Grattis Krippa, helvete, över 1 miljon prenumeranter på typ 5 dagar eller vad det var det sista jag såg. Ja, det är otroligt. Någon slags vinning av mig, och jag kommer ägna 9 timmar i gratisarbete medan Jocke får betalt för att få den här dokumentären filmad av ett bolag. I grunden så håller jag med om det kravet någonstans på ett sätt, men det måste du säga direkt. Det känns jättekonstigt, jättekladdigt att komma med det i efterhand någonstans. Och jag tänker, om han på riktigt vet att det är en dokumentär som någonstans, alltså som handlar om Jocke, så självklart får han betalt för det. Det är ju rimligt. Och det är lika rimligt, kan jag då ge Krippa i det här fallet, att han kan ställa några krav. Men det borde han ha gjort innan. Han kan inte vara 5 år och komma efteråt. För det första så kommer jag vilja ha pengar för att medverka, och sen så ska jag kunna ha en egen del i den här dokumentären där jag får beskriva och prata om hur jag växte upp, hur min situation med mina föräldrar och mina vänner har sett ut, hur min skolgång har varit, och sist men inte minst utformningen av bråket 2016 när Joakim hängde ut med en YouTube-video som fick 1 miljon visningar, som gjorde att jag inte kunde gå till mitt jobb. Och det drevet som gjorde att jag var tvungen att lämna Sverige och bo först i... Så, alltså det här är en sjätteklassare. Det här är nivå, det är en sjätteklassare som håller på. Det låter på riktigt som en sjätteklassare argumenterar med sin klassföreståndarinna. Det är en vuxen och ett barn som samtalar, och hon sitter ju nu bara, vad fan är det här för någonting? Ja,
Och så sitter han och berättar ingående om detaljer som är liksom... Ja, det är så dumt. Komma hem till att han har bytt lås på min ytterdörr. Häng... Det här låsbytet måste vara något av det största som Krippa har varit med om i hela sitt liv. Jag tror det står på hans gravsten. Jag levde för låsbytet. Eller typ, glöm aldrig låsbytet. Det är... Fy fan för folk som byter lås. Ja, det är gulligt. Ut hela min familj över internet. Plus att han har sagt att han har kontakter inom... Men hon vill inte höra på ditt jävla dravel. På riktigt. Hon har ett jobb att sköta. Hon vet precis vad hon gör med dokumentären. Hon bryr sig inte om det. Oh. Tänk om han hade bara kunnat få hoppa in i hennes huvud och förstå allting som hon förstår. Han hade blivit helt mindblown. Han skulle bara kunna... Jaha, är det så här världen funkar? Kolla, en blomma! Den har jag aldrig sett. Jag trodde det var Ravloren Shetlandsponny. Åtgärdigheten, socialtjänsten och polisen. Allt det här ska finnas med i den dokumentären. Och vi ska skriva ett kontrakt på att ingenting ska klippas bort. Och jag ska kunna prata... Ja, men för helvete! Då kan jag säga redan nu, det kommer inte bli någon dokumentär. Han kommer inte kunna medverka. Om jag hade varit producent så hade jag aldrig låtit honom medverka. Då hade jag sagt istället, bra, då fyller vi ut din del med det som... Då får Jocke berätta om din del. Tack och bock. Så hade jag gjort. 100%. Och då kan vi börja prata om vinkling. Fritt. Så att... Det är det som mina krav kommer vara. För att jag har fått jättemånga människor som har skrivit till mig och sagt att dokumentären är filmad åt Joakim Lundell. Och jag ställer inte upp på någonting som har med vinning av honom att göra. Vi två kommer aldrig mer ha en kontakt. För det han har gjort mot mig, man gör inte så mot en familjemedlem. Men allt det här du säger nu, det vet ju jag om. Fast det spelar ingen roll om du vet om det. För att jag ska ha garantier. Jag ska ha ett eget avsnitt i hans dokumentär. Jag ska ha en egen del. Ja. Och så vill du ha en liten Shetlandsponny också. Som du kan rida till inspelningen på. Och sen så vill du ha en ny klocka. En Rolex. Och så vill du ha ett eget rymdskepp. Och sen vill jag ha en blå picadoll. Han låter som han är 6 år och liksom sitter och berättar om vad han vill ha för någonting på sitt stora kalas. Där kungen ska komma, för jag känner kungen faktiskt. Sen ska jag ut och cykla på min nya cykel och det här är mitt saktaste. Jag kan cykla mycket snabbare än så. För jag är klippa alla kläfta! Ja, men alltså är det... Hörde ni det där? Ja. Ja. Mm. Hon tror inte sina öron. Men det spelar ingen roll om ni är här. För att jag ska ha garantier. Och det här bolaget som står... Det spelar ingen roll om ni är här. Han fattar ju inte ens vad hon sa. Och bakom kommer få betala min medverkan också. Så det du ska göra nu, det är att du ska ringa till de som har hand om det här. Och sen ska du säga alla mina krav. Och sen kommer de få återkomma. För du kommer ju vara kvar. Fan, vilken bra content kommer jag på nu. Det här hade jag gjort. Jag misstänker det. Förmodligen spelar de ju in det här. Det är skitbra att ta med i dokumentären. Fatta det. Okej, det här är min foreshadowing, typ. Vad heter det? Ja, men som att jag spår fram. Det här är min spå. Vad heter det för någonting? Förutsägelse heter det väl. Det kommer komma en dokumentär där Jocke kommer uttala sig om det här dramat bland annat. Det kommer säkert handla om lite annat också. Och sen så kommer de klippa med det här samtalet. För Jocke kommer säga att han kommer aldrig gå med på det. Han kommer sätta sig på tvären. Han har flippat totalt. Ni kommer själva höra när ni pratar med honom. De bara, shit, vi måste åka ner och få en inspelning med honom. För han verkar ju helt knäpp. Och sen så tar de med det här samtalet. Så hade jag gjort om jag hade producerat det här. Ta med det här samtalet. Det är guldvärt. Vilket jäkla content i dokumentären. Jättebra. Och så bekräftar man bara det där och då. Och sen klipp tillbaks till Jocke. Som får berätta varför det här sker och hur knäpp Krippa är. Och sen, badam, har Jocke vunnit ännu en jordskredsseger på grund av att Krippa är jättekorkad här. Och det säger jag återigen, inte för att bara förnedra, utan på riktigt så är han korkad här. Han är korkad här.
i Spanien här oavsett, jag bor här så att det finns inga problem. Liksom, det ska vara så här. Du kommer filma Jockes liv, men mitt liv ska finnas i Jockes dokumentär också. Ja, men det kommer. Alltså, jag... Mitt liv ska finnas i Jockes dokument, i Jockes dokumentär också. Mm. Har några andra önskemål? Jag är ju producenten här, så jag bestämmer ju. Jo, absolut, men du bestämmer ju inte om du bestämmer inte om produktionsbolaget betalar eller inte, eller hur? Nej, det gör jag inte däremot. Nej, så du får ring till dem och ta reda på allting. Ja. Ja, men vi kan ju också göra det här, eftersom det är en stor produktion det här, ja. Så tar det en massa tid att fixa allting. Absolut. Så om vi väntar en massa nu så kommer vi inte få det här gjort. Och då kommer jag hem och sen kommer vi inte göra det här överhuvudtaget. Nej, jag vet, så men... Tänker, om vi skriver ett avtal på att du inte är med om inte saker och ting fixas när vi kommer till dig. Och så gör vi intervjun. Fast då har jag suttit i 9 timmar och slösat bort 9 timmar av en arbetsdag. Jag kan känna... Jag kan fram till 1, 3 på väg åka till dig nu. Ja, jag vet, men du kommer, saken är, jag har fått alldeles för mycket indikeringar på att det här kommer gå åt hans håll. Och du får helt enkelt ringa och kolla upp det. Jag pratar med mamma och pappa också. Vilket jävla håll ska det gå? De kommer ju försöka spegla verkligheten. Det är klart det går åt, kan han inte bara vakna snart? Kan han inte bara vakna och inse att det är, verkligheten är åt Jockes håll? För min medverkan kommer också avgöra om mamma och pappas medverkan kommer vara med. Så att alla de här kraven jag rabblar upp för dig nu, de får du ta med de som äger produktionsbolaget. Och sen så får de erbjuda mig hur mycket de tycker att min medverkan är värd. Och sen så får vi arbeta därifrån. Annars kommer det inte bli någon intervju. Nej, men okej. Men då jag får ringa till exekutiv så får han ta det här med dig. Ja, gör det. Ja. Men grejen är bara, vi kommer inte hinna och vi börjar senare, det är det som är grejen. Ja, men... Så att de inte gör upptag på alla nu så då får vi ställa in det. Men när ska ni åka hem härifrån? Imorgon. Men då får vi får lösa det. Då får vi sitta över natten i så fall. Jag medverkar om mina krav finns, det är inga som helst problem. Ja, men... Nej, nu ser jag inte riktigt vad som står här. Givet så här låter de lite spännande. Att han hade inte låtit dem försökte blåsa mig tack vare på det DM så förstod han massa grejer och speglar verklighet. Ska jag till med dokumentär objektiv och partiskt. Det där är ju så konstigt för att när han sitter och pratar om det här med objektiv och partiskt så menar ju han att partiskt är ju om man säger någonting negativt om honom. Objektivt är ju om man lyfter fram hur duktig Kripp är. Men det är inte så det riktigt är på riktigt. Du får jobba fort får du göra. Ja, jag är kvar här. Det är bara, du får ringa runt. Okej. Är det bra? Tack, hej. Hej. Som ni ser så pratade jag med hon Lise på produktionsbolaget och hade ju mina krav. Som sagt, jag tänker inte stå och göra med ett åtlöje, men vi hoppar in och handlar lite, ska grilla lite. Du har ju en hel kanal som går ut på att göra dig själv till åtlöje. Då spelar det ingen roll om du till och med får se, liksom uppmärksammas lite grann av några fler tittare än de du har. På din YouTube-kanal som på riktigt är förhållandevis väldigt liten. Så att, ja, jag vet inte. Hamburgare och lite majskorvar och bacon och skit. Ja, så gå. Vad ska vi leta efter nu? Sås? Ja, dressing. Ja, nu ska vi leta efter hamburgardressing. Men det hon skulle göra nu då, nu ska hon ringa runt till alla. Sen får ju folk tycka och tänka vad de vill. Men ideella verksamheten är helt över. Och människor ska helt enkelt inte kunna hänga ut. Människor på det sättet som man har blivit uthängd på och sen klara sig och tror att man ska få en stor jävla dokumentär prisad efter sig. Det funkar inte så. Det är Kripa Kräfta man talar om. Survive. Bubbra. Det är bara det att just nu så sjunker den där hästen ännu mer i träsket. Snart så är du inte heller över ytan alls. Han tar fel beslut igen. Helt otroligt hur en person kan ta så här många felaktiga beslut hela tiden. Basha! Den där är stark. Den här ser fin ut, Hellmans. Den var den vi köpte. Den då? Nej, men kolla den här. Är den stark? Basha. Jag provar den då. Kärnäs till pizzas, aha. Fast kött, hamburgare är ju kött. Ja, bacon, cheddar, fy fan. Men måste ha någon spicy, pikante. Mucho pikante, piri piri, salsa piri piri. Det är pissstark. Jag kan inte ha den. Jag tar den. Piri piri och du tar den. Ja, så gör vi. Muy bien. En, två.
Och det som är skrämmande med den här dokumentären är ju, som du själv har beskrivit, är ju att ni har filmat Jocke under flera dagar och varit med. Ni har säkert varit i Tranås och hos hans fosterföräldrar. Tranås? Imorgon onsdag är det torsdag i Tranås istället för på fredag. Ja, ni som hänger med vad jag sa där, ni har hängt med. Den här dokumentären bygger ju på all... det är ju samma skit som ni har släppt innan. En dokumentär om Jockes barndom ska ju också kunna vara en dokumentär där man ska kunna slå på Jockes jävla pissiga lögner. Och det gör man inte. Men om det inte är lögner. Han måste ju kunna släppa det där någon gång. Han lever ju en jävla... hans verklighet, och det kommer aldrig bli rättvis och komplett eftersom han lever i fel verklighet. Man måste ju vakna ur sin psykos. Om inte ni kan garantera att det som jag säger och det som jag beskriver kan medverka i dokumentären. För då kan ni bara säga, nej men det här har ni inte hemma, för Jocke tyckte inte att det här passar. För hur man än vrider och vänder på det så har ni betalt Jocke. Ja, men det är inte Jocke kommer inte ha någonting med det att göra. Fast Jocke får ju betalt för dokumentären. Han medverkar ju inte i en dokumentär som kan få honom att se dålig ut. Eller hur? Ja, så där. Tja allesammans. Nu är det så här att som ni vet så pratade jag om att det skulle komma ett tv-team från Sverige. De här är ju då från TV4 och då skulle göra en dokumentär om Joakim Lundell och oss och alla andra familjemedlemmar. Det skulle vara mamma, pappa, Jacke, Jockes pappa och sen massa andra fosterföräldrar och såna här grejer. Men nu har det då kommit fram som ni såg i samtalet. Förlåt att jag skrattar, för jag kan inte hålla mig, för han har gjort sig fin och köpt en skjorta. Och... alltså det är lite gulligt på något sätt. Han har gått ut här nu och han vill ha sin lilla Shetlandsponny skjorta. Och sen så ska han ha sina fina små vita små shorts och så tant hatt och tant väska. Och så kommer han ner och så blir det tokigt allting. Så blir det ingenting. Han har gjort sig fin och så står han där i lägenheten, biffig, med sin nya fina Shetlandsponny-tröja. Och så verkar inte bli någonting. Det skulle ha kommit ett filmteam. Mm. Med den här tjejen då som har hand om den här produktionen, om att den här dokumentären inte är objektiv. Det som då har hänt är så här att jag har blivit kontaktad av ett produktionsbolag, att de har sagt att ja, men vi ska göra en dokumentär om Jockes barndom och se vad är det egentligen som är sant och vad är det egentligen som har hänt. För att Jocke har ju då hävdat att han har haft den här barndomen som är hans historia. Han har då skrivit en bok och han har suttit med sina socialpapper och varit med i diverse podcast, YouTube-kanaler och ja, andra filmatiseringar på olika tv-kanaler runt om i Sverige. När den här chansen då kom upp om att vi i resterande familjen skulle kunna prata fritt och berätta. Så bara för att beskriva snabbt här hur jag känner nu. På riktigt, vet du vad jag vill göra? Jag skulle vilja gå in i honom, ta tag i hans morsinder och säga, vet du vad? En stor kram till dig. Och så ge en stor kram. Och så säger vi, vet du vad? Nu glömmer vi allt det här. Så går vi ut och tar en eller fem öl. Och så skrattar vi åt livet. Och har jätteroligt. Vi springer ner på stranden. Och så bara springer vi och hoppar i vågorna och beter oss som vi är 3 år gamla. 3, 11 år gamla. Då kanske det var som roligast att hoppa i vågorna. Vi bara skiter i allt. Men istället står han här i sin nyinköpta Shetlandsponny skjorta. Och sin fina keps. Och är ledsen. Och förstår inte vad som har hänt. Och berätta våran historia och då kunna forma den riktiga händelsen som jag har upplevt, som min lillebrors upplevt, som pappa upplevt och också som min syster upplevt, även egentligen som mamma upplevt, så att mamma skulle också få prata i den här. Men då kommer det då alltså fram att Jocke har då fått betalt för att medverka i den här dokumentären och då blir det ju liksom partiskt. Och det var ju meningen var ju att det skulle vara en objektiv filmning, det vill säga att alla ska få vara med på lika sätt. Det vill säga, Jocke ska vara med på sitt hörn och berätta sin historia, jag ska få vara med och berätta min historia, min lillebrorsa ska få vara med och berätta sin historia, mamma och pappa sin historia. Ja, men det kanske är bäst att vakna upp till verkligheten och se att det är Jocke som är den stora. Det är Jocke som är folk intresserade av, det är Jocke som drar tittare till produktionen. Om jag skulle göra ett program, skulle jag ta in Krippa eller Jocke? Ja, men Jocke såklart. Alltså så här, för att jag tänker på pengar. Det gör alla.
Man vill ha tittare, då vill man ha den bästa, den som kan prata före sig, föra sig. Och man tar ju inte in en jävla vimmer, liksom så här vimsig farbror med tantmössa. Och, alltså det går ju inte. Oh. Det är så läskigt att han på riktigt lever i den verkligheten. Och det gör mig fan. Jag tycker sjukt synd om honom. Att han lever i den bubblan. Och sen så är han alltid irriterad i den bubblan. För att den är inte överensstämmer inte med hur han tycker att det ska vara. Så han är ständigt... Märker ni det? Han är ständigt missnöjd. Tycker att allting är orättvist. Och vilka känner man igen det ifrån? Från mina kids. Men de andra får ju det här och jag får inte det här. Och den har så och så och den får göra så. Jag är lika duktig som... ja. Som den bästa inom allt. På allt. Men jag vill inte visa det. Alltså det är så omoget. Historia och även Joakims pappa sin historia. Men nu då kommer det fram att Jocke har då fått betalt och de har följt honom under 6 månader. Det är så många som ska medverka nu som ska berätta hela sin historia från början till slut. Jag ångrar mig innan, vad sa jag innan? Typ 4 stycken en timmars avsnitt. Jag tror vi landar på ungefär 5 stycken 12 timmars avsnitt om det ska täcka allt det här. Hur nej får man vara? Tid och hängt med på olika ställen medan de då skulle filma mig här nere i Spanien i några få timmar, och det vet vi alla hur det fungerar. Det som då händer är ju då att om man får följa en kille i 6 månader och får följa med överallt, så bygger ju då han upp en tillit, han bygger liksom upp en trovärdighet framför tittarna, och sen så åker man ner till Spanien och låter mig prata i några timmar, och sen ska man liksom jämföra, då blir det liksom att den här Men kära lilla kräftskalle, så här är det. De har ju såklart gjort research på det här innan. De vet vem Jocke är och de vet vilka ni är. Eller så här, fick förmodligen ta reda på vilka ni är. Och sen har de gjort research och ser att fan vilken galen grej. Tänk om vi skulle kunna få en intervju med det här, med de här virrpannorna också. Och liksom, det är det som har hänt. De vet ju redan hur det är. Hur det förhåller sig. Hur allting ligger till. Vem som har sagt vad... De vill ju bara ha det på band. Nu ska det bara dokumenteras. Så de kan tjäna pengar. Dokumentären är redan köpt. Jag vill inte säga exakt hur mycket pengar han har fått för att delta. Men det är så här att de har ju då sökt upp Jocke. Hade du vetat hur mycket han hade fått så hade du sagt det. Och vill att göra en dokumentär. Och det här är ju ingenting som jag har fått reda på förrän nu. Utan meningen var ju liksom äntligen kan jag berätta om uthängningarna, hur Jocke leker polis, hur Jocke låtsas ha insikt i polisutredningar, hur Jocke då har ringt till socialtjänsten i Karlskoga och försökt att filma en dokumentär som ska handla om att man ska placera min dotter i en LVU-familj, det vill säga man ska ta henne både från mig och barnets mamma. Och jag tänkte så här, äntligen kan jag prata om uthängningen 2016, du vet när han lät grannen Alex skriva ett Instagram inlägg och berätta om att jag hade lurat i honom droger som Alexander då senare gick ut och sa var falskt. Jag tänkte att äntligen kan jag då bryta ner alla punkter som Jocke har utsatt mig för och kunna skapa en rättvis bild om vad är det egentligen som har hänt på internet. Men det blir ju helt omöjligt med tanke på att... Ja, så tänkte du. Men så blev det inte den här gången heller. Det är hans dokumentär och det var ingenting som jag hade förväntat mig. De erbjöd mig en summa pengar, men det var en strunt summa pengar. Jag är inte intresserad av pengarna, utan det jag är intresserad av att alla ska få liksom, kunna forma sin historia och det ska bli en opartisk produktion. Det vill säga att ingen ska kunna styra någonting. Men har man pröjsat någon till exempel en halv mille, då är det redan färdigt. Ingen tar emot betalning för att bli uthängd, avslöja. Har du rätt med dig påställd? Så borde alla få vara med på samma villkor i sig, att det är någonting där. Jag har ju förminskat det här. Ja, men alltså, jag... Han förstår inte hur verkligheten fungerar. Punkt slut. Han fattar inte. Och det här är ju liksom att vissa av de här människorna har ju då funnits och gjort tv-produktion med Jocke innan. Vilket gör det ännu mer logiskt till att det här var ingenting som skulle kunna ske liksom fördelaktigt för oss andra. Mamma är jätteledsen. Pappa är skitirriterad. Och Jacke som redan har spelat in den här produktionen. Du kan ju tänka hur han känner. För det var ju lika uppmålat här. Det är roligt att Jacke är redan. Men alltså Jacke också. Han verkar ju vara alltså en jävligt fin kille. På många sätt, men han är ju inte heller alltså otroligt naiv och
verkar ju inte ha någon form av vägledare överhuvudtaget. För det är ju liksom, det finns ingen ryggrad. Han står ju inte för, alltså det är så uppenbart att han inte vågar säga ifrån till Krippa på rätt sätt. Han bara viker sig hela tiden. Han vågar inte ens hålla med Jocke fullt ut liksom, fast han har indikerat på att det är det han typ gör, och så är det så dumt. Så att, och det som har hänt då är att det här skildrar ju då inte verkligheten, utan det skildrar ju bara det som Jocke upplevt och hans verklighet, inte våran andra. Och vi har ju försökt kämpa på internet i flera år för att mamma ska få en rättvis behandling. Och nu trodde vi verkligen att det skulle ske så, men det sker inte. Så att de har då flygit ner, ett helt kamerateam, de har flygit ner hit och nu är de tvungna att flyga hem igen. Och jag kan säga så här, jag blir inte lurad en gång till. I alla fall, jag ska inte prata vidare. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Men glöm inte bort att det finns snakes där ute. Och där jag vill påminna dem. Det är likadant det här med att Jocke skulle medverka på Clue News. Men Jocke gjorde ju aldrig den här medverkan på grund av att Jocke inte fick styra frågorna. Och det... Nej, så var det inte heller. Det var ju vissa frågor han bara ville undvika, som han sa, jag orkar inte prata om det här ens liksom. Han ville ha en viss typ av frågor och där tyckte jag det var ett väldigt, jag tyckte som jag uppfattade det så var det en ganska bra överenskommelse mellan Clue och Jocke. Någonstans att jag, Clue tyckte jag var, jag gillade faktiskt det som han, jag förstår Clue varför han sa att men då skiter vi i det istället. För han vill ju ha det helt rent på så som han har frågat, vad heter det, Krippa. Och ska han göra någonting annorlunda, då kommer Clue få en jävla massa tjafs bara. Det kommer vara, han kommer få så mycket skit bara för det. Att du går med på Jockes villkor, så att därför tror jag att han var helt enkelt tvungen att säga, kan jag inte bara ställa det exakt som det är, så kan vi inte, och vilka frågor jag vill, så kan jag tyvärr inte göra det. Så all respekt för Clue där, tycker jag. Det, han hade nog inget annat val än att bara kliva av, helt enkelt. Men gud vad i varv han är uppe i nu. Han bara kör på, han kan inte sluta. Han har sagt hej då två gånger redan, tror jag. Men han bara, och sen får ni tänka på att allt är en konspiration. Det är just exakt sånt här som händer när han då har en viss insikt och han är en del av en produktion. Har man fått betalt för att medverka, då är inte produktionen opartisk längre. Utan hade det varit så att Jocke fick ställa upp och prata, mamma... Men var har det här kommit, det här snacket med att det ska vara helt opartiskt? Alltså hur kan han ens tro det? Att det är någon form av jävla... Ska det här vara med i liksom Aktuellt? Fattar han inte att det är en dokumentär där man kommer ge en viss vinkel? Där man kommer ge en viss... Skildra på ett visst sätt med ett visst fokus. Det måste han ju begripa. Helt... Det är så knasigt att... Jag förstår inte vad han ser framför sig för typ av... Vad är det för dokumentär? Lägga flera timmar på inspelning med att intervjua alla om allting som får säga vad de vill, och sen så bara blir det ingenting utav det. Det blir bara massa olika åsikter hit och dit. Det blir skittråkigt. Och jag och Jack och alla de här, ingen fick betalt, eller att alla fick exakt samma betalning, då hade det varit objektivt. Men om han får en halv mille, Jacke får ingenting, mamma och pappa får ingenting, och jag skulle få 100 000, då är det inte det. Vi skiter i det. Det är det som det är. Vi får fokusera på good vibes istället och hoppas på att det finns något annat. Ja. Kommer det några good vibes? Vibes också. Det får vi höra nu. Jag tror, sen jag har börjat följa Krippa så har jag hört att det ska komma good vibes. Och det har bara kommit ångest. Ångest, mörker, depression. Ångest, mörker, depression. Bara rullar som ett jävla klot ner för en smutsig gyttjebacke. Det är det enda jag tar del av. Varför jag också har tröttnat och helt enkelt inte gjort några fler reaktionsvideos på länge. Men nu är vi här igen. Ner i träsket. Kanske. Eller något annat tv-team som verkligen vill lyfta alla de här händelserna. Som har gjort Jocke till den människan är. För väldigt många ser ju honom som en gud. Och att han är den bästa personen som finns på internet. Glöm aldrig bort vem han har varit ifrån början. Hur han hela tiden använder samma mönster. Och hur han alltid ser till att människor som har varit... Står han återigen och bara plöjer samma. Glöm inte bort. Tänk på att han har varit. Och så är det liksom typ. Ja, men om man ska gå efter. Vad man ser på typ YouTube. Så, ja, men jag skulle uppskatta att det är typ 0,2%. Som inte håller med Jocke. Eller så här, som inte ser sanningen, om man säger så. Typ så. Nära. När man vill bryta sig loss. Då ska man hängas ut. Och man ska dömas.
Men då drar man i slutsatsen här. Hur många människor som Jocke har hängt ut på internet har blivit dömda för brott? Zero. Det förklarar en hel del. Så tusen tack för att du kollade på den. Den var ju lite konstig. Hur många... Ja just det, där står det text också. Hur många har blivit uthängda som klandervärd brottsling som har haft med Jocke att göra? Massvis. Hur många har blivit dömda för brott i rättssalen? Ingen. Men då kan vi vända på det. Hur många har blivit dömda för, för brott som du hela tiden har sagt tvärsäkert har begått brott? Zero. Inga. I alla fall inte för det du har anklagat dem för. För ska man blanda in en massa andra brott så har du själv också blivit dömd. Så att det blir jättekonstigt. Ja, där gick han iväg med sin shetlandsponny keps och sin shetlandsponny skjorta och sina fina, fina, nya, vita pyjamas shetlandsponny brallor. Ja, så är det. Men det var allt, tänker jag. Nu så det här blev 55 minuter lång video. Hoppas ni kommit igång den och överlevde att ni kan andas efter det här. Det ska bli jättespännande. Är det så att ni har mer kunskap och info om den här dokumentären? Någonting ni vill dela med er av? Kanske i smyg eller bara liksom i kommentarer, så gör det i kommentarerna eller mejla mig på magietdanielkarlsson.com eller bara dra ett DM till mig på Instagram, heter jag Runstreak Daniel. Det vore mycket intressant att se vad det är för typ av produktion och hur den kommer att bli när den kan tänkas vara färdig och så. Det kommer bli väldigt, väldigt intressant. Hörrni, det är sommar. Nu ska vi ut och njuta av den. Ta hand om er, prenumerera. Det kommer mera. Ciao!